här på Vanhusgatan där Dansens hus ligger idag. Där invigdes år 1901 Folkets hus, som blev en av arbetarrörelsens viktiga mötesplatser här i Stockholm. Platsen är också omnämnd i Per Anders Fogelströms Minns du den stad? I den här bilden ser vi en rösträttsdemonstration år 1902 utanför Folkets hus och med Norra Latin och Norra Bantorget tätt intill. Här står August Palm staty, en av de verkligt tidiga förgrundsfigurerna inom den svenska arbetarrörelsen, verksam här i Stockholm. Norra Bantorget där vi nu går är ju arbetarrörelsens centrum i början av 1900-talet. Dels på grund av Folkets hus, men också andra möteslokaler och fackklubbar som samlades här omkring torget. I Fogelströms Minns du den stad, som utspelar sig åren 1900 till 1925, får vi följa den här historien genom de olika karaktärernas egna engagemang och våndor. Huvudpersonen Emily till exempel, som ställs inför prövningar i samband med storstrejken. Hur ska hon göra? Vems sida ska hon stå på? Platsen minner än idag om arbetarrörelsens historiska anknytning hit till platsen. LO-borgen bakom mig. Här flyttade LO in på 1920-talet i en byggnad från 1899 av Ferdinand Boberg. Och det finns andra monument och stenar som påminner om den här historien. Inte minst här uppe med Brantingmonumentet. Där Hjalmar Branting har förevigats av skulptören Karl Eld. Den här statyn skildrar på något sätt den folkmassa som kämpade för rättigheter och likvärdighet i början av 1900-talet. Någonting, en känsla och en anda kring det här monumentet som också Fogelström försöker fånga i sin roman. Så här skriver han: människans förmåga och krafter tycktes omätliga. Utvecklingens hjul rullade ständigt framåt. Under strejken hade det väl kommit något grus i maskineriet, men nu gick färden vidare mot den nya och bättre värld som väntade. Så mycket nytt trängde fram, trängde undan det gamla.